I en stor intervju med Nöjeslivet berättar Olle Jönsson nu om sina upplevelser från inspelningarna på Gotland i somras. Han menar att det inte fanns några som helst utmaningar med att tv-kamerorna följde nästan varje steg. Att berätta öppenhjärtigt om sig själv hade han heller inga problem med. Jag har aldrig haft svårt för det. Man kände stämningen som var där, att alla var ungefär lika. De var öppna om det mesta. Det var mycket smärta och sorg som vi allihopa berättar om. Vi hade kanske ett sår som vi fick öppna upp och berätta om sjukdomar och sådär. Det kändes så rätt. När man satt där och pratade tänkte man inte att kamerorna var på, säger Olle Jönsson till Nöjeslivet. Upplevde du några utmaningar av att ha kameror runt omkring hela tiden? Nej, faktiskt inte. Hade det varit första gången så hade jag nog tyckt det. Men nu har man gjort så mycket som man vet att de finns där, och då tänker jag inte på det. Man bara gillar läget och vet att man vill göra så bra tv som möjligt. Som artist har man ju ett bekräftelsebehov, och gillar att synas. Annars hade man inte valt det yrket som jag gjort. Man får ha en ödmjuk attityd. Blev det några tårar, man kände sig lite glansig i ögonen på vissa saker, och tänkte att hur fan har de kunnat ta sig upp från det? Vi var nog lite grann ungefär starka överlevare allihop. Vi hade haft våra svarta stunder men rest oss. När tv-kamerorna inte var igång hade Jönsson ett tydligt fokus, då var det vila. Då fick man samla sig, och gå undan lite. En annan sak han drar sig till minnes från uppehållen under inspelningarna var rökpauserna. Jönsson som varit med i musikbranschen i decennier, blev överraskad av det svala intresse för cigaretter bland produktionen. Vi var 100 stycken där på Gotland, med produktionen, men det var bara 3 stycken som rökte. Så i pausen försökte jag ta några blås. Det var jag, Albin, Li Meldau, Reds Annem, och någon mer i personalen. Det kändes väldigt annorlunda, säger Olle Jönsson till Nöjeslivet. Lasse Stefansveteranen märker av att det är betydligt färre rökare generellt i musikbranschen nu för tiden, vilket är något han förstås välkomnar. Absolut, på så vis är det en mycket nyttigare tid nu, säger Olle Jönsson. Du har försökt att sluta, ja, det har jag gjort. Men jag har inte klarat av det hittills. Jag känner mig egentligen alltid motiverad också, eftersom jag haft en hjärtinfarkt. Ännu så länge har jag inte lyckats sluta. Efter årsskiftet är han högaktuell också med en stor turné tillsammans med Lasse Stefans. Jönsson tycker fortfarande det är fantastiskt att möta publiken. Tiden uppe på scenen är fortfarande lika kul. Sen kan resorna vara lite jobbiga. Men det är väl det där bekräftelsebehovet man har, säger Olle Jönsson. Thank you.
Thank you.